känner att den här sommarfysen nu kan jag behöva för att slå mig in i A-laget och få känna på seniorhockeyn ute i Dalen förra säsongen och sen lite landskamper, så det ska bli kul. Fick vara med A-laget i början, men kände att jag inte riktigt kunde slå mig in då. Så vi kom överens om att Dalen var ett bra alternativ för att få känna på seniorhockey mer och bli mer förberedd inför den här säsongen. Ja, hur var det där att spela liksom i Hockeyettan? Vad lärde du dig? Ja, men det var ju det här med seniorhockeyn, att det är lite... Man måste vara lite noggrannare. Alla är lite större, lite snabbare än vad det är i J20, så det är lite mer likt Allsvenskan och SHL. Och hur anammar du det? Tycker du att, hur tog du det steget själv? Ja, jag känner väl att jag passar bättre i en sån miljö när man måste, allt måste gå lite fortare och man måste tänka, gå mer på instinkt. Men i J20 kan det vara att man vill göra det här lilla extra. För man tror att det ska bli bra, men det i slutändan så blir det inte så som man har tänkt sig kanske. Men i seniorhockeyn så är det lite mer att man måste gå på instinkt och det måste gå mycket fortare. Även om Hockeyettan är ett par nivåer ner så är det tuffa matcher och man kan tänka mig att du får bra erfarenheter. Ja, verkligen. Det fick vi känna på när vi mötte Vimmerby där. Så tänkte vi att vi skulle gå ut och vinna tre matcher, men istället fick vi stryk tre matcher och de körde över oss. Så det fick jag känna på. Annars då, om man tittar på sommarträningen, vad behöver du lägga fokus på för att komma så väl förberedd som möjligt till nästa säsong? Jag skulle säga styrkan och snabbhet och spänst. Känner att styrkan, den blir bättre, men jag skulle ändå vilja snäppa upp den några snäpp till. Och sen snabbheten och spänsten skulle jag vilja utveckla mer för att bli snabbare och på isen och bli lite mer explosiv. Ja, det är det du vill få ut rent spelmässigt på isen också, att just den här explosiviteten. Ja, jag känner det att i SHL när alla är större och så gäller det ju att man kan sätta emot lite med att kunna tacklas och inte bara åka och akta sig, utan man vill ju visa att man ska vara där och då gäller det att tacklas och sånt. Och du har ju ganska fysiskt speltid, det har vi inte sett, inte minst de gångerna du har varit med av laget och sådär. Trivs du med den typen av spel så att säga? Ja, men jag tycker om när det smäller lite och sådär. Sen så är jag inte den största, men jag ska förbättra det så gott jag kan. Och... Men just det att inte visa någon respekt när man är en ganska ung kille fortfarande, så är det viktigt att ta för sig? Ja, om man ska slå sig in här så gäller det att ta för sig och inte åka och vänta på någonting, för chanserna får man inte gratis, utan de får man kämpa sig till. Kom igen här nu! Så ja, bra! Bra bit över 60 här nu! Kom igen, häng i här nu! Ge mig 20 sekunder till! Trampa på, tryck på! Hela vägen! 15 till då! Kom igen då! Tryck på! Så ja! Ge det sista nu! Sista här! 10 till! Tryck! Så ja! Bra! 5 sekunder till! 5 till! 3! Annars, nu är ju det här en bit in i maj och du ska ju ta studenten i år också, Hugo. Det ska bli skönt att lämna skolan bakom sig och kunna fokusera helt på ishockeyn. Ja, men det måste jag ändå säga. Det är många som säger att de längtar tillbaka till skolan när de börjar jobba så. Men just nu så känns det som att jag har gjort mitt i skolan och kan fokusera 100 här. Men har det funkat bra liksom att kombinera med skolan med ja, spela seniorhockey som du gjorde förra året? Det skulle jag ändå säga. Jag har haft bra kommunikation med lärarna och gjort det mesta på lektionerna när jag är där, och så då brukar det funka. Och du har gjort den här resan då, du kom hit till hockeygymnasiet från Tranås, gjort hela resan upp till A-laget och belönats med ett A-lagskontrakt. Hur känns det i hjärtat när du tänker på det där? Ja, det känns ju helt otroligt. Det var ju när man flyttade hit så hade man ju tanken
då var det väl inte ens, då tänkte man ju inte ens att man skulle komma in på hockeygymnasiet när man var en liten kille. Men sen när man började här så fick man ju mer och mer självförtroende, och sen när man fick känna på A-lagshockeyn så växte det mer och mer. Och alltså det känns väldigt roligt. Vad är det som har gjort att du har kunnat göra den här resan, tycker du? Ja, det är svårt att säga just nu, men det är väl alla timmar man har lagt ner och alla lagkamrater man har haft och tränare som man har haft i sin ungdom och här, och hur roligt vi har haft. Jag tror det är en viktig del i utvecklingen, att man har kul. Det var sällan man tyckte det var tråkigt att åka till hockeygymnasiet, även om det var tidigt på morgonen. Så vi har haft väldigt kul, och det tror jag har hjälpt. Mm. Nu har du nått några av de här målen längs vägen. Vad sätter du för mål till nästa säsong? Målet är att slå mig in i A-laget här och få spela så mycket som möjligt och bidra med saker som jag är bra på till laget. Och sen så vill jag ju NHL i målet. Sen så måste man ju, ett delmål är att slå sig in här och bli en etablerad SHL-spelare först.